Idag ska vi prata om någonting som många får lite grann om bakfoten i gymmet och någonting som även hör många tränare relatera till på fel sätt. Och det är det här med att spänna magen när man lyfter vikter. Så man säger att man vill spänna magen för att minska skaderisken i ryggslutet och ryggen och även få ut mer kraft. Men spänna magen i sig är en ganska dålig grej att tänka på eller att säga att någon ska tänka på grund av att när de flesta spänner magen så spänner man den så här och försöker liksom dra ihop magen. Det är någonting som egentligen bara ökar skaderisken i till exempel marklyft eller knäböj samtidigt som det ger en sämre startposition i bänkpress. Och det man egentligen bör tänka på är att blåsa ut magen, alltså försöka trycka ut magen, göra den så stor som möjligt samtidigt som det spänner musklerna runt om. Alltså man vill bygga upp ett båltryck snarare sagt än en magspänning. För de två ser helt olika ut, de kommer påverka en rygg på helt olika sätt. Och det ena kommer göra att du får högre tryck runt hela bålen, du trycker mot ryggraden så att den blir mindre benägen att böjas framåt eller vinklas, vilket är jätteviktigt för att behålla hälsan i den underlyften. Speciellt om man vill ta i på tunga vikter. Men även om man är väldigt svag i bålen så måste man kunna jobba upp ett bra båltryck. Enklaste sättet att lära sig använda bålen på rätt sätt är egentligen att ligga ner på backen och försöka att andas in så du liksom fyller magen med luft samtidigt som du känner att hela bålmuskulaturen spänns. Och sen egentligen försöka liksom tippa benen lite grann bara för att se om du kan liksom behålla ryggradspositionen när du fäller ner benen utan att den liksom börjar svanka en massa extra. För att gör du det under positionen, då har du ingen bra båltryck för att hålla ner ryggraden. Men det du inte vill göra heller är att fuska igenom det genom att försöka att egentligen cruncha framåt som du hade gjort en sit-up eller crunch, utan att försöka behålla en neutral position i ryggen sen som du blåser in luft i stort sett i magen, försöka fylla ut den så den blir stor. Stor mage är bra mage när du lyfter tunga vikter, för att det påverkar liksom hur allting spänns runt omkring på ett helt annat sätt. Till exempel om du har ett lyftarbälte på dig så tänker man att då vill man trycka magen mot bältet för att öka båltrycket inåt. Och precis samma sak vill du göra utan bälte. Det du absolut inte ska göra är att tänka på att spänna magen som om det vore en crunch. Så försök att lära dig att använda ett ordentligt båltryck på riktigt. Så kommer du sänka skaderisken i många övningar. Och även få ut mer kraftutveckling i dem. Du kan trycka hårdare med ben, rygg, rumpa. Till exempel under knäböj, än vad du kan om du använder ett dåligt liksom, bolltryck. För då blir det mer kraft som går till att skifta ryggraden. Och liksom det blir som att ha en mjukare kropp att lyfta med. Vilket är totalt motsatsen till vad du vill åstadkomma. Så det var bara det jag ville få sagt. Och det är något som jag tror att väldigt många behöver tänka på. Det är sällan jag ser att folk har ett ordentligt bolltryck när de lyfter vikter. Och det här gäller inte bara när du ska lyfta tunga liksom baslyft, utan det här gäller även när du ska göra lättare grejer som att stå på ett ben till exempel. Så är det bra om du kan ha båltryck för att hålla dig stabil, om du skulle liksom få för att trilla. Om du är i trädgården och håller på att gräva upp rötter eller rota i rabatterna så vill du också ha ett korrekt båltryck för att stödja ryggen. Utan ett korrekt båltryck till exempel i en trädgård, vart du kan hålla på i 40-50 minuter eller 2 timmar beroende på hur stor rabatt du har, så kommer du bli trött i både rumpa, rygg, och många blir stela och får ont i ryggen av just sånt så här, småarbete som tar mycket tid i en dålig position. Däremot med korrekt båltryck så kan du stödja upp ryggen på ett bra sätt så du slipper liksom, ha ont och bli skadad av sådana egentligen lätta saker. Om du har några frågor kring båltryck och vad du kan tänka på eller hur du identifierar att du har det, så fråga gärna i kommentarerna så försöker jag hjälpa till så gott jag kan. Tack för mig!